Nacho, Peggy. Jag ligger i soffan helt tillbakadragen, lyfter mitt huvud, kollar ut över stan. Vad ser jag? 15 dagis barn, 7 grabbar och minst en taliban. En känsla i hjärtat, har du fått den en gång? Du pirrar i kroppen och du sjunger en sång. Jag måste vara den som får det jag vill ha. Den här åldern i livet är jävligt bra. Alltså, det är inte svårt att förklara. Hoppas du finns med i denna sagan. Sprallig i benen och med glädje i kroppen. Får du en chans att softa till något respons? Skrallskada någon. Maxade låten från dig, ligger i spalkong. Jag menar, lugnt ordet, ställ upp. Så jag ska bryta här eller? Ja, du ska bryta. Nu? Typ nu. Men, vilken för det då? Fan, lägg av! Det är inte okej alltså. Ja, fast stäng av skiten då. Fan, håll käften. Ja, men sista du sa, ställ dig upp. Ja. Jag står upp. Ja, jag med. Ja, det gör jag. Banyu in a mix. Jag ligger i soffan helt bakadragen, lyfter mitt huvud, kollar ut över stan. Vad ser jag? 15 dagis barn, 7 grabbar och minst en taliban. En känsla i hjärtat, har du fått den en gång? Du virrar i kroppen och du sjunger en sång. Jag måste vara den som får det jag vill ha. Den här åldern i livet är jävligt bra. Alltså, det är svårt att förklara. Hoppas du finns med i denna sagan. Sprallig i benen och med glädje i kroppen. Får du en chans att softa till något respons? Skrallskada någon. Maxade låten från dig, ligger i spalkong. Jag menar, lugnt ordet, ställ upp. Ja, det var typ det. Ja, tror det. Eller? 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 Ja, jag tycker att den andra biten var lite bättre än den första. Nej. Lite? Okej. Jag är med. Ja, då är vi vänner du och jag. Ja, känner det alltså. Men nu är det över. Nu? Slut.